hörs och så, gör vi det eller? Ja. Den är inte riktigt kvart över, men vi börjar ändå. Ja. Ni kan inte hålla er längre. Hej och välkomna då till den andra dagen av humaniora-dagarna och den första föreläsningen som är ett samtal med Jessica Edin. Välkommen. Tack. Jättekul att du kunde komma hit, verkligen. Vi får väl se. Du har startat två förlag och du översätter böcker. Du skriver om litteratur i L. Du är med i nöjespanelen i SVT. Folk känner dig från På spåret. Du är för detta designer. Du har stått som kroki-modell. Du medverkar i Spanarna i Sveriges Radio. Vilken linje på gymnasiet går man för att få ja. Jo, det kan man ju fråga sig. Nu är ju jag en avhoppare, så att jag gick ju inte färdigt gymnasiet. Men de två år jag gick jag halvklassisk humanistisk. Det vet jag inte om det finns ens längre, men det vill säga då läser man allmän språkkunskap och latin och extra språk då. Spanarna här tror jag att jag har inte listat så mycket spanare. Och frågan om det, vilken är er målgrupp i Spanarna? Alltså vilka tittare har ni där? Eller ja, nej men alltså grejen med Spanarna är att det inte finns någon målgrupp. Jag tror att det är det som är en av de stora fördelarna med programmet och som gör det så bra. Det är ett väldigt enkelt koncept som går ut på att tre personer har varsin tes varje vecka som man då ska ha tre exempel på för att bevisa den här tesen. Så det är en väldigt enkel egentligen så här, retorisk figur. Och sen får man välja lite vad man vill och prata om. Och utifrån det här så har det blivit ett program som innehåller både liksom nyheter och populärkultur. Och det är helt enkelt, vi pratade faktiskt om det här om dagen, att det som jag tror saknas väldigt mycket i media är det goda samtalet, konstigt nog. För det är ju det som är roligast att vara med i och också lyssna på. Men någonstans har vi fastnat i det där med att det ska gå fort, den här konstiga MTV-snurren, att vi har liksom bokstavstörningar allihop och inte står ut med mer än 60 sekunder av någonting innan det måste in en ny effekt och så. Och jag tror att just den här ganska enkla liksom grundformen är en väldigt bra bas för ett bra samtal. Så jag tror att det är det som fungerar. Och det gör ju också att det är klart att målgruppen har ju förändrats lite grann. Det här var ett program som började i Metropol för 20 år sedan, som då var ett musikungdomsprogram på P3. Och sen har Spanarna varit i P3 och sen skulle P3 ha mycket mer musik och mycket mindre prat, och då flyttade Spanarna över till P1, och där är lyssnarna då traditionellt lite äldre. Spanarna har också blivit äldre samtidigt som vi ligger ute på nätet, och de som lyssnar på poddradio i störst utsträckning är ju inte de äldre lyssnarna och sådär. Så att jag tror inte, och man ska inte heller stirra sig blind på det. Jag tror att det är dåligt. Målgruppen är alla som tänker själva. Just det. Jag har inte lyssnat på det där allt för mycket. Skäms jag, ja. Verkligen. Det är det jag gör nu. Och jag gör det offentligt. Liksom. Men när jag väl gjorde det, några program, så försökte jag liksom karaktärisera det. Vad är det här? Och då hittade jag någon slags konstig kombination med Riksmorgonso och Namn och nytt DN, fast med en Gud, väldigt... Gud, det låter ju fasansfullt faktiskt. Ja, visst gör det. Ja. Men med en, nej, vi ska inte anställa dig som PR. Men så det är helt tydligt. Men med väldigt stort allvar också i det här. Alltså att ni tar ändå upp Freud, Darwin, och gör liksom en twist av allt detta. Mm. Men hur ser du på din roll i det här programmet? Ja, men min roll är nog väldigt, alltså i många andra sammanhang, även om det kanske kan låta förmätet, men jag har något slags min dröm är ju att liksom verka folkbildande.
det att använda liksom den kunskap jag har för det goda. Men i spanarna är det nästan lite tvärtom. För spanarna använder jag väldigt mycket för att bilda mig själv. Jag som är till exempel är väldigt intresserad av och absolut inte utbildad för eller använder mig av naturvetenskap och sånt, men jag är oerhört intresserad av det och har en nästan groupie-artad vurm för vetenskapsmän och vetenskapliga rön. Och eftersom jag läser mycket om det, och det här är en kunskap som jag inte, jag vet inte särskilt mycket om det, men jag använder mig av spanarna för att liksom utforska hur långt det kan gå, vad det kan betyda och vad jag förstår av det och så vidare. Så det är väldigt roligt, och det som är roligast av allt är att lyssnarna hör ju av sig i väldigt hög utsträckning, och spanarna är också ett program som inte har direkt en fanskara. Det är inte så stor skillnad mellan de som medverkar och de som lyssnar, utan man märker väldigt tydligt att det här är liksom diskussioner som pågår. Ja, men man är hemma hos folk och sitter i deras kök och pratar liksom på lördagmorgnarna. Mm. Men att det är väldigt många som hör av sig och liksom vidareutvecklar det man har sagt, och ibland blir man rättad också när man har haft fel. Ibland är det någon som har tagit reda på fakta. Häromdagen tror jag att vi talade om, kan det ha varit bävrar på Irland eller vad det var? Det var någon liten sån här bisats bara, som vi plötsligt fick ett långt brev med en massa fakta om de irländska bävrarna. Just det. Ja, en liten parentes bara, så sitter ett stort, stort fan där. Hej! Ylva heter hon också. Men vad var det jag tänkte på nu? Jo, men det är ju på sätt och vis lite sådär vardagliga iakttagelser. Mm. Som ni då vidareutvecklar och har någon slags framtidsvision om och så. Har du gjort någon iakttagelse idag? Nej, det har jag faktiskt inte. Sen ska man inte glömma heller att det är lite utmattande att ha koll faktiskt. Men jag kommer ihåg, jag som då har varit verksam sen liksom 80-talet med att skriva och läsa och prata om kultur och populärkultur. Då handlade det ju väldigt mycket, på tidigt 90-tal handlade det ju väldigt mycket om någonting som inte fanns just då, nämligen det där med att ta populärkulturen på allvar, och hur gjorde man det? Och nu har det ju nästan blivit ett överskott på det, på något sätt. Så att jag känner att det finns väldigt mycket av det där som man ser hela tiden och som man analyserar hela tiden. Det här är ju någonting som pågår, jag menar, när man är på ICA, när man sitter på tåget eller när man läser tidningen. Men vad ska man göra av all den här analysen? Och i bästa fall kan man ju liksom vidareutveckla den och göra någonting bra av det. Men i sämsta fall så blir man ju bara en som tar betalt för att tycka. Och det där tycker jag att man får akta sig för lite, för det är väldigt lätt hänt när man har en plats där folk faktiskt lyssnar, att man inte, det är viktigt att man förvaltar den, tycker jag. Och vilken plats det än är, jag tycker inte att man ska förakta de små platserna heller, utan kanske där är det kanske liksom extra viktigt till och med att förvalta den väl. Du pratar här om att... Jag undvek din fråga, du märkte det, va? Ja, men det är okej. Okay. Ja, vad bra. Du pratar innan om att det går väldigt fort och sådär. Och där är ju verkligen P1 och P2 är en fristad. Liksom. P1 sen är fortfarande 12-slaget till exempel. Det är helt fantastiskt att han faktiskt kör liksom, 12-slaget innan dagens dikt också. Och Svelan var inne på det igår, men hon var föreläste med att alltså, det finns få forum där resonemangen får gå ända fram, liksom, att debatterna blir kortare och det blir flängare och örfilande hit och dit. Liksom. Och du talar också om folkbilden. Då, alltså, om man ser på public service, då, alltså hur det har varit tal nu om att det ska liksom, granskas innan och så vidare. Alltså, hur viktigt är public service? Du är ju jävla naturligtvis. Ja, så bra betalar de ju inte. Det är ju fruktansvärt viktigt. Det är ju oerhört viktigt. Det är ju oerhört viktigt att staten betalar för liksom vår kultur. Att den ska kunna vara fri. Det är ju kanske det viktigaste av allt. Läste nu när jag satt och väntade en artikel i Svenskan om sponsring. Det var någon sponsor K
koordinator eller vad det kan vara som hade skrivit den, som talade om just hur det här skulle befrukta samarbetet, och man skulle inte, att sponsorn inte bara skulle vara en liten logotyp i slutet av ett program, utan att man verkligen kunde ha ett utbyte av varandra. Men det är ju verkligen helt fel. För att framför allt är det ju det som kanske är viktigast av allt just vad det gäller public service, det är att här ska det finnas plats att begå misstag, att göra saker som är urtråkiga och fel, för det är det man måste göra innan man kan göra rätt. Och det stora problemet vi har idag med den mesta media är att det måste vara klart direkt, det måste funka direkt, du måste sälja direkt, det måste ha tittarsiffror på en gång. Och då går man på gamla beprövade knep och så påstår man att man ger folket det folket vill ha, men man vet ju inte vad folket vill ha förrän man har visat dem det. Så därför tycker jag att det har, alltså det är otroligt viktigt, och det är otroligt viktigt att det inte är styrt heller av staten, att det ska få liksom vara betalt av oss men få verka fritt i övrigt. Märkte du nu att du svarade på min fråga innan? Ja. Iakttagelsefrågan. Ja. Jag tänkte på, jag är tillbaka till spanarna, för det är förmodligen en nyvunnen förälskelse på något vis för mig. Och ja, men jag tänkte det, ibland vaknar jag upp på morgonen och känner bara att allt är piss och jag vill inte gå upp ur sängen. Men det här känns som ett program som är väldigt svårt att ha en dålig dag i. Vi är ju flera stycken, och Ingvar Storm som är programledaren är ju på liksom ett lite så här omärkligt sätt nästan har någon sorts Deus ex machina funktion att om det går att misslyckas, det har hänt mig flera gånger att jag har kommit dit och inte haft riktigt på fötterna, eller det har inte, och för så är det ju också, man kan ju ha någonting som i huvudet eller på pappret funkar jättebra och sen så visar det sig att nej, men det var inte alls roligt. Men då där är det, och det i bästa fall så märks ju inte det när man lyssnar, men det är väldigt tydligt i studion att vi hjälper varandra och så där. Och det finns ju också det där som folk ibland klagar på, att vi talar i munnen på varandra eller avbryter. Många gånger är ju det en hjälp, någonting som är liksom stimulerande och inspirerande. Så att det går att ha dåliga dagar, men det får inte märkas. Just det. Då hoppar vi tillbaka igen då. Nu märker vi synkar i. Vi har förberett oss väl. Men just för mina mest statliga anslag för då TV i det här fallet. Men jag inbillar mig att du kallar det för populär kulturtant någonstans. Ja. Någon gång, jag får bilden av att du läser liksom verkligen all litteratur, alltså alla genrer, och kan både tala och skriva om dem. Och verkar uppskatta liksom ganska bred litteratur liksom. Hur ser du på litteraturen utifrån det, alltså, om man tar exempel chicklit eller deckare, så är det ganska uppenbart att de gör ingen hemlighet av det, de skriver för läsaren och för marknaden liksom. Hur ser du på litteraturen, alltså, om man tar den andra sidan då, att William Ekelund sa att han skrev inte för någon. Liksom, alltså. Men att den... Det tror jag är lögn, dock. Jag tror att om man publicerar sig så skriver man för någon. Och jag tycker också att det är viktigt som läsare att man förstår att detta är riktat till en. Att det är personligt och att det är liksom en kommunikation. Eller vad man ska, gud, det blir så fånigt. Men litteratur är ju det mest interaktiva som finns. Man lägger ju in en stor del av sig själv i det man läser. Det är ju det som gör en bra bok fantastisk, att man faktiskt har varit medskapare av den med sina egna erfarenheter och sina egna känslor och det som är storslaget. Så sen tror jag inte, det finns ju inga, jag tycker inte att det finns några genrer som är dåliga i sig. Däremot är det klart att det finns genrer som har en större andel dåliga författare och där det så att säga accepteras, och illa skrivna böcker. Det är ju aldrig okej, och det handlar ju jättemycket om att det förstör, det bryter illusionen. Det är ju kanske inte så mycket det att folket... Ibland kan jag tänka på det just vad det gäller sån här misery literature, liksom, det som handlar om det
personliga, det fruktansvärda, det är bara kvinnomisshandel och våldtäkt och krig och pojkar instängda i små skrubbar och sådär. Att det är ju kanske värst av allt när den är illa skriven. Alltså all denna känsla som man som läsare också vill ta sig an när man har köpt eller lånat den här boken, som förstörs av dålig grammatik och liksom en oförmåga att uttrycka sig och sådär. Och sånt kan göra mig helt rasande. Däremot blir jag blir inte rasande av skickligt i sig. Jag kan bli skitförbannad av den där nonchalansen faktiskt, att man tror att någonting ska vara enklare än något annat, skickligt till exempel. Eller deckare, som ju är ett typiskt exempel på det. Men gud, ska inte du skriva deckare, det kommer sälja så bra. Och att man liksom har sagt att det ska vara en enkel genre, det är det ju inte. Jag menar, jag behöver inte nämna några namn, men det är ju liksom vissa av de stora deckarförfattarna vi har, de är ju katastrofdåliga. Och så känner man så här, men gud, tänk om du plockar upp, liksom, du står på ICA och ska sommarläsa något och så står den där i ett pocketställ. Det är ju bra marknadsfört, det är ute i affärerna, det finns tillgängligt. Det är ju jätteviktigt. Och så plockar du upp den där och sen så tror du att det är så litteratur ser ut. Tacka fan för att folk säger att de inte läser så mycket då. Ja, men absolut. Men jag menar att man inte kan... Alltså, det enda som så att säga, förenar... Om vi tar Kajsa Ingmarsson till exempel då, som är skickligt. Liksom, mm. Det enda som förenar henne med exempelvis Beckett då, det är att de råkar använda sig av ord. Att det är en bok på sidor liksom. Så måste man ställa dem bredvid varandra och säga att ja, men det här är liksom, man plockar inte upp den ena eller den andra boken av samma anledning liksom. Nej, det måste man inte, fast det är ju roligt att göra det, och inte alls omöjligt faktiskt. Nu kanske det kanske skulle kräva några dagar faktiskt för att komma med en just jämförande analys däremellan, men det skulle vara skitkul att göra förstås, det är inte förbjudet. Och jag tycker inte heller att man behöver dra de där gränserna. Det är också självklart så att all litteratur passar inte alla dagar. Det vet man ju själv ofta när man lånar. Men när jag var liten brukade jag låna böcker från biblioteket, och då ville man alltid, jag ville alltid ha kanske 10 böcker. Jag ville inte bara låna bara en, utan man ville ha mycket böcker när man kom hem. För att man vill välja, och så gick man igenom dem där och så tänkte jag att men, ja... Idag är inte en sån här dag, men det är en sån här dag. Idag är en fantasy-dag, och imorgon kommer jag vilja läsa liksom halvpornografisk ungdomslitteratur. Sådär. Olika dagar, olika litteratur. Och man reagerar ju också på olika sätt. Det märker man ju när man läser om böcker man har tyckt om som ung. Att i bästa fall kan det bli en läsning som är fördjupad av att man har ett annat perspektiv. Plötsligt dyker upp saker som man inte har sett tidigare. Och i värsta fall är det... Jag läste till exempel Den unge Werthers lidande när jag var på tok för gammal. Det är en bok som man ska läsa när man är ung. Och kokar av känslor. Som lite äldre och lite mer luttrad är den ju urfånig. Obegripligt att det har blivit en klassiker och att folk tog livet av sig liksom i väst. Par 10 minuter. Ja, i väst. Det är ju... Så att man ska inte... Det är klart att det finns olika litteratur för olika tidpunkter. Sen tror jag definitivt på en absolut kvalitet. Jag tror att kvalitet är igenkännbart i alla genrer, och att man kan se det och att man också kan se det som är dåligt. Därmed är inte sagt att man orkar med allt som är bra, eller att man inte njuter av det som är dåligt. Var det ett svar på din fråga? Eller var jag bara bla bla bla? Men jag tänker, i det här sommarprogrammet som du höll, var det 2007? Ja, det var det kanske. Det är inte så noga. Men då sa du där någon gång, jag har inte exakt tid, men det spelar ingen roll hur sann en text är, bara den är bra eller dålig. Bra eller dålig. Ja. Men hur skiljer man då på bra och dålig? Jo, men jag tror att det är ju svårt att, eller det är inte alls svårt att säga, men det kräver väl också... Jag tror att en bra författare gör... Alltså det, jag personligen gråter nästan alltid numera när jag läser text som är bra. Och det behöver inte alls vara för att den är sorglig, utan för att
Jag bara älskar när orden träffar rätt, när någon har formulerat en känsla exakt. Det blir liksom som matematik eller någonting. Man ser alla delar och så ser man liksom lösningen. Det är otroligt vackert. Men jag tror att just vad det gäller det där med sanningen, det är klart att det har ju varit under några års tid en debatt om just det här med, eftersom man så gärna vill ha författare som ska tala om sitt verk. Man vill så jättegärna ha självbiografisk litteratur. Det är mycket lättare att tala om och intervjua än att föra liksom diskussioner om litteratur och vad man själv känner. Det är mycket lättare att peka på någon annan och säga, ja, men då satt du på kåken och hur kändes det? Och här på sidan 46 kan vi läsa att du blev utsatt för det här och hur kändes det? Och då har det ju varit de här författarna som har då tagit sig friheter med sanningen. James Frey till exempel. Där publiken har känt sig så otroligt sviken. Jerzy Kosinski var ju samma sak, den här Den målade fågeln, som är en fantastisk bok som handlar om en liten pojke som flyr i den polska landsbygden under andra världskriget. En liten judisk pojke som blir fruktansvärt illa behandlad av liksom, de korkade antisemitiska bönderna. Och då blev det en jättestor debatt om huruvida den boken var sann eller inte, när man kan känna sig, men spelar det egentligen någon roll för kvaliteten på litteraturen? Och framförallt spelar det, det är ju min reaktion som räknas. Det kan ju inte vara så att man måste gå igenom en bok och man funkar inte så som läsare heller. Och funkar man så som läsare, som en petimäter, då kanske man ska ägna sig åt något annat. Ja, men det... Eller i alla fall finner större nöje i annan text än i liksom skönlitterär. Ja, men den frågan tycker jag också är konstigt. Varför man måste veta liksom varför det är... Ja. Varför, och vissa säger att de bara läser realistisk litteratur. Och någon sa någon gång att den enda litteraturen som lyckas undvika verklighetsfrågan är den realistiska litteraturen. Ja, men det är också något sätt att liksom förskjuta ansvaret, för jag tycker att väldigt mycket av ansvaret, förlåt, mina öron är inte riktigt som de ska. Men ansvaret för en text, den ligger ju i läsarens, det är ju i läsarens händer på något sätt. Och jag tycker att man avsäger sig det ansvaret om man kräver att författaren ska vara liksom fullständigt uppriktig, och då skolkar man från sin egen känsla. Ja. Men i det här fallet, just vad det gäller James Frey och så vidare, så har det ju handlat om andra saker. Och det har handlat om skam, tror jag. Framförallt för Oprah Winfrey, som då har gråtit till detta offentligt och så vidare. Och sen har det blivit oerhört genant när det visar sig att det inte var en sann historia. Varför det? Jag tar tillbaka de tårarna då. Ja. Ja, eller liksom ville överföra skammen på honom istället. Du skriver ju för L. Och nu är inte jag allt för väl bevandrad i den tidskriften, men jag tänker att mode som en fluga, kan litteratur också vara en fluga? Tänker då någon slags bohemchic människa som klär sig på ett visst sätt, som eld och tydligt med uppslag visar. Men sen också accessoaren. Det behöver inte nödvändigtvis vara ett halsband eller så. Det kan vara en god roman. Ja. Gärna, har du läst lite min eldsida? Tycker du att den är som en accessoar till... Jag har bläddrat i den. Ett nummer då. Hos frisören, va? Nej, det var det faktiskt inte. Men det hade kunnat vara. Jag klipper med sällan. Men hur ser du på det här uppdraget? Alltså, är det ett forum för litteratur? Ja. Alla platser där man får prata om litteratur är jättebra forum för litteratur. Men då kanske specifikt i L? Ja, alltså det är klart att för min del är det ju så här. Nu har jag... Jag använder, alltså L-sidan är ju för min del jätteintressant, eftersom det är just en modetidning. Det är inte huvudsakligen, det är inte att jag predikar inte för de redan frälsta,
Vilket betyder att jag får göra lite som jag vill. Det är ju ingen som läser den där sidan ändå. Jag menar, du är huvudsakligen modeintresserad och köper en ganska dyr modetidning, så det är klart att lejonparten av läsarna bläddrar förbi den här enda lilla sidan. Men jag tror att de som faktiskt inte gör det, för dem, det är ju för dem jag skriver. Och det blir som ett nästan lite så här hemligt samtal. Jag vet inte hur jag ska, det låter så fånigt, för det låter som om det är så uttänkt och så vidare, och det är det ju inte alls, utan jag gör ju mitt bästa var jag än är. Det är inte så att jag tänker, ja, men nu sitter jag i Babel och då ska jag prata på det här sättet om den här litteraturen, och nu skriver jag i L och då ska jag naturligtvis skriva om de här böckerna. För så funkar inte jag. Det har jag inte kompetens för heller. Jag har liksom en stor tillgång, och det är min barnsliga entusiasm, och kanske eventuellt den här att jag inte skiljer så himla mycket på högt och lågt. Men i övrigt så skriver jag ju precis likadant där som var som helst annars. Och jag tror att det är hela grunden kanske för att överhuvudtaget skriva på sådana platser. Jag menar, det är ju, man vill ju hitta allvaret på överraskande ställen. Det är ju där det är som roligast. Det är ju där det lyser liksom som starkast. Får du någon respons som mejlar dem? Ja, jag får faktiskt inte så jättemycket respons, men väldigt bra respons, den jag får. Och också där i något slags, eftersom jag då, nu är ju, platsen är ju ganska styrd, det vill säga den är ju formatstyrd. Så att jag har ju ett krönikeformat, det är 1900 tecken till krönika, och sen så är det ett visst antal tecken till recension och ett visst antal tecken till ditten och datten. Så det gör att jag har ju kanske inte, jag kan inte svälla ut på det sätt jag vill. Vilket kanske också är bra, det vet man inte riktigt. Men det gör ju också att jag måste så här koncentrera det jag skriver. Jag kan inte skriva att skriva en recension på 450 tecken, det är ju kanske inte det lättaste i världen. Men det är ganska roligt faktiskt om man blir tvungen. Det är en utmaning, förlåt ordet, men det är faktiskt det lite grann. Ja. Jo, men jag tänkte, vilken kategori, alltså ålderskategori, läser L? Har ingen aning, och jag tror också att det är, L vet säkert detta, men de låter ju mig göra lite som jag vill, och jag tror som sagt, jag tror inte på målgruppen. Jag tror att det är skitdumt att tänka målgrupp. Jag är ju målgruppen, det är ju jag som läser, det är ju jag som skriver. Jag skriver ju för jag måste ju ha ett liksom förtroende i att det jag kan är viktigt oavsett om du är 12 eller. Ja, det har de säkert sagt. Jag har bara inte lyssnat ordentligt. Att jag skulle tippa på att de är 20 plus, 30 plus, någonting sånt. Men jag vet faktiskt inte. Det ser man säkert om man tittar på annonserna. Jag tror att framförallt det är ju, många av modemagasinen handlar ju om drömmar, lite för dyra saker som man kan drömma om och titta på. Du recenserar bara dyra böcker? Jag recenserar bara dyra böcker. Dyra, svåråtkomliga, jäckande böcker på främmande språk. Ja, ja, det är bra. Ja. Du, förra året läste du alla debutanter. Som, ja. Och 2008, jag läste att du har läst 130 böcker det året. Mm. Och så har du barn. Alltså hur fan kan du hinna med det? Liksom? Jag har ingen aning faktiskt. Det är ju så här också. Nu är det ju, jag sitter ju augustjuryn nu för fjärde året i rad. Så att det är ju därför. Det är därför jag har räknat, så kan man väl säga i alla fall. Just vad det gäller debutanterna så vurmar jag lite för dem personligen. Jag har alltid försökt läsa så mycket debutanter som möjligt, för jag tycker det är ett väldigt tydligt tecken, intressant tecken på vart litteraturen är på väg och vad det är som händer i samtiden och i just i bokvärlden och sådär, i ungdomarnas hjärtan. Så att därför tycker jag att det är extra intressant. Och sen är det naturligtvis, det är alltid roligt då
jag läste den först. Jag upptäckte först hur fantastisk Mirja Unge var. Jag sa redan. Det finns liksom någon sorts glädje i det också. Men sen är det ju, jag menar, jag läser ju hela tiden. Jag läser ju på toaletten och jag läser framför tvn och jag läser när jag åker tåg och jag läser ju jämt. Och tycker att det är roligt förstås. Hur går arbetet till med i Augustjuryn? Hur funkar det liksom? Beskriv det lite. Ja, det är ju då hemligt. Så jag kan inte beskriva sig jätteutförligt. Men vi är ju 5 jurymedlemmar i alla jurys. Jag sitter då i den skönlitterära och sen finns ju barnboksjury och sen så finns det fackboksjury. Vilka är det mer skönlitterära? Vi har inte haft vårt första möte ännu så att jag vet inte riktigt ännu. Kerstin M. Lundberg, radiolegenden som var med även förra året, sitter med. De andra är nya. Johanna Koljonen vet jag också är med. Men vi är då 5 ledamöter som läser allt som kommer in och sen diskuterar vi bit för bit vad som går så att säga vidare för läsning och så släpper man med sig eftersom inte alla böcker då, men några åtgången som alla då djupläser och sen så träffas vi kanske 6 gånger och så går vi igenom alla böcker. Vi sitter i timmar och har världens roligaste bokcirkel. Det är så otroligt roligt också det här med att man inte väljer själv. Jag kan plötsligt inte välja vad jag vill läsa utan jag måste läsa allt. Och sen är det ju alltid så, det är ju 6 böcker som vi nominerar och sen är det då elektorer som det kallas som utser själva vinnaren av de 6. Men det är ju aldrig 6 på slutet. Det blir ju ofta så här debatt när man tillkännager nomineringarna så skriver alltid kultursidorna varför inte. Förra året eller i år var det ju Beate Grimsrud, varför var inte hon med till exempel? Men det är ju aldrig 6 böcker. Vi sitter ju alltid med 10. Det är 10 böcker som måste ner till 6 liksom. Men även det är ju roligt. Det är intressant att sitta och jämföra och så olika saker som bara en sån här fråga som visst är det knepigt det där med den obligatoriska diktsamlingen. Ska den få finnas med bara för att man behöver en diktsamling eller är det så? Kan man signalera att det har liksom samma läsvärde även om det rör sig i en annan läsvärld? Liksom. Borde poesin ha en egen kategori? Hur är det egentligen? Vi hade ju, något år hade vi faktiskt 3 diktsamlingar som var med bland de 6 för att det var ett jävligt bra poesiår bara. Ska man diskutera, vi har ju då beslutat tidigare att vi tar ingen som helst hänsyn till om vilket förlag böckerna kommer ifrån, hur många kvinnor eller män vi nominerar. Vi tar ingen hänsyn till att det ska vara poesi och debutant och så vidare, utan vi har bara glöm det, läs inga baksidestexter, läs inga författarpresentationer, läs bara boken, är den bra eller dålig, vill vi ha med den eller inte, varför liksom. För att sådana där avvägningar gör man ju naturligtvis. Vi är ju 5 individer. Det är klart att urvalet skiftar lite grann beroende på vilken sammansättning det är. Men nu så här 4:e året kan jag säga att det är fan inte mycket faktiskt. Det är inte mycket som är beroende av jury-sammansättningen. Utan det handlar jättemycket om litteraturens objektiva kvalitet. Gud, det låter som Stig Larsson. Lite mindre högfärdig kanske, men det finns någonting där faktiskt. Det finns ett liksom riktigt genuint värde som alla kan se. Jag tänker på det här tydliga brinnande intresset för litteratur, ditt sommarprat, och du talar om litteratur eller läsande överlag så. Och där i så berättar du även att du skrev en dikt när du var yngre. Ganska mycket yngre så, som blev diskvalificerad. Men någonstans... En stor källa till bitterhet, faktiskt. Ja, den var skitbra, ska jag säga nu. Jag var 4 eller 5 år och dikterade för min syster. Och den började... Kissinger är redan död, fast han bor så långt. Så började den. Den var jävligt bra, faktiskt. Och den skickade jag in till Härnösands stadsbibliotek som hade en poesitävling. Och sen var det någon vidrig så här rimmad dikt om hästarna på Vangsta som vann. Fruktansvärt irriterande. Och sen fick jag höra då efteråt av
en kompis till min mamma som jobbade på biblioteket som sa att den här dikten hade diskvalificerats. Nu vet jag inte om det var för att de trodde att det var en... Ja, det kan ju, de kan ju ha trott att det var en galning bara. Det vet man inte. Men den fick i alla fall inte vara med. Så att jag var orättvist behandlad redan då. Det sitter fortfarande som en tagg i hjärtat. Och, från, och som en förbannelse. Jag har aldrig vunnit en enda tävling. Inte ett enda pris, ingenting. Det har hänt att jag blivit nominerad, saker och ting. Aldrig vunnit något. Och vi bara säga det nu, ni framtida kulturentreprenörer. När er tid kommer, då finns jag där. Redo att ta emot min första plakett, hålla mitt tacktal. Just det. Och i anslutning till den dikten då, som du skrev då, och att du har startat förlag, alltså litteraturen har ända sedan barndomen på sätt och vis så kretsat kring dig. Och då har det där intresset. Och då undrar jag, som säkert alla här, har du en roman fullbordad i byrålådan hemma? Vet du att jag har faktiskt en förläggare som jag träffar en gång om året och äter lunch med och som frågar mig så här... Och det är inte din syster? Det är inte min syster. Nej. Det är inte din farbror? Nej, gud, vad, det vore väl inte fräscht. Bara sitta och tala om så här, den objektiva kvaliteten och sen bara... Eva, kan du ge ut min bok? Nej, men vi träffas en gång om året och så bjuder hon på lunch och frågar hur det går. Och så säger jag, det går jättebra i falsett. Vilket inte är sant eftersom jag har skrivit... Jag tror jag har skrivit första 10 sidorna, kanske 80-90 gånger. Och nu har hon hotat med att det blir ingen lunch nästa gång utan det kommer bli korvmoj. Så att det går inte... särskilt bra, kan vi väl säga. Men det är ju också så här, nu ska jag inte skylla ifrån, men det är mycket möjligt att jag faktiskt inte kan skriva någon bok. Det blir ju skrämmande uppenbart när man läser så mycket som jag gör, att det stora problemet är inte att det finns mycket litteratur som är dålig, utan det stora problemet är att det finns så himla mycket som är bra. Helt okej. Okay. God litteratur. Trevlig litteratur. Och sen så finns det ganska lite litteratur som är liksom fullständigt lysande, och det är ju den som är värd något. Men varför skulle jag kunna göra det när det är så få andra som kan? Ja, okay. Där någonstans. Kan vi prata om något annat? Nej, det ska vi inte alls. Vilken genre hade det blivit? Eller vilken, har du börjat i alla olika genrer? Nej, jag har inte börjat tänka genre och marknadsföring riktigt ännu. Vi får väl se. Jag försöker undvika det självbiografiska. Det är svårt. Du kommer ju från en förlagssläkt. Och nästan alla har... Vem var det, din farfar som hade varit agent? Nej, min farmor var Sveriges första kvinnliga litterära agent. En agentur som sen togs över av hennes... lärling Lennart Sane, som heter Sane Agency. Nu vet jag inte vem som har den. Men vi jobbade ihop med dem faktiskt när jag hade Koala och även med Tibor. Det var väldigt roligt. Hur pretentiösa är era släktmiddagar när ni samlar alla? Det är jättepretentiöst. Nej, men det är ju det här som är grejen. Jag vill ju inte alls hålla på med böcker. Jag vill ju göra något helt annat. Det här har ju varit ett privat intresse. Det här är ju någonting som jag är uppvuxen med, något vi har pratat om varje dag. Jag är omgiven av folk som läser. Det är inte kanske så mycket folk som jobbar med böcker som folk som läser i min familj. Och det har heller aldrig varit något konstigt, och de har läst alla möjliga sorters böcker. Det har inte funnits några förbud eller krav, vilket jag tror har gett mig just ganska bra förutsättningar för att ha en lite så här avslappnad inställning till litteratur. Jag har ju alltså kompisar som är oerhört mycket mer intellektuella och belästa än vad jag är, men som har mycket, mycket sämre litteratursjälvförtroende. Och det är så tråkigt, det är en sån brist det där med att man tror att man måste liksom veta eller kunna saker. Det är ju bara att läsa och känna, det är ju det enklaste i världen. Alla kan bli bra på det, liksom. Det är inte så svårt. Men jag tänkte verkligen undvika litteraturen. Jag råkar ju bara... Läsa 130 romaner. Jag råkar ju bara kunna det ganska bra. Jag är bekväm där, jag trivs där, det finns ingen annan... Jag känner mig absolut
lyckligast när jag får prata om böcker. Det känns som om jag kan det. Det är inte svårt, och det är inte heller det att man ska lära ut eller att jag ska tala om vad andra ska tycka, utan återigen, det handlar om grunden för det goda samtalet. Det finns ingen bättre utgångspunkt faktiskt. Om vad är det svar på din fråga? Vad frågade du om? Vad sa jag? Jag har ingen aning. Ja. Jo, jag kommer från en släkt där. Jag har, min mamma är översättare till exempel, och min farbror är förläggare, min syster är numera förläggare, min farmor var litterär agent och min mormor var lektris för Rabén och Sjögren. Men allt det här har ju att göra med att de har läst. Sen har det ju blivit yrken av det mer eller mindre. Jag hade väl tänkt ha det som hobby, men sen började jag skriva för en tidning. Jag jobbade ju som diskjockey och gjorde kläder och försökte liksom vara en kontemporär människa. Men jag började liksom för att tjäna pengar skriva för ett litterärt magasin. Det var jävligt dumt att tro att jag skulle tjäna pengar på det, som hette Allt om böcker. Och det var också otroligt roligt, för det fanns liksom ett utrymme där. Det var ett litet magasin, det var nästan ingen som läste det. Och man fick göra vad man ville. Jag kunde liksom, jag vill räkna hur många gånger ordet lotion förekommer i Per Hagmans samlade verk. Och så vill jag skriva en artikel om det. Okay. Det är kul verkligen. Men jätteroligt, då vet du hur mycket det säger. Jag räknade så hur många gånger i, och då, det var ju då alla, Per Hagman, Carina Rydberg, alla de där kom, räknade hur många gånger de tände cigaretter när de drack drinkar, och just hur många gånger ordet lotion förekom och sådana där saker. Det gav en jätterolig och intressant bild av liksom läget precis just då i samtiden. Oerhört kul. Och där fick jag göra det, för det var ju bara, ja men visst, gör det bara. Vi skriver lite grann om Proust här, så kan väl du räkna lotion i Per Hagmans samlade verk. Och sen blev det liksom mer och mer ett jobb, men även förlagsverksamheten var ju så här, jag blev ju tillfrågad, hej, vi tänkte starta bokförlag, det var ju tidningen Pop då som, gud jag måste sluta om 5 minuter, jag har så mycket mer att säga, vi bara säger det. Delar av redaktionen från tidningen Pop och min syster och, som ville starta ett bokförlag, och så frågade de, ska inte du vara med? Och så sa jag, okej. Och trodde att jag kunde det. Jag var 24. Det är klart att jag trodde att jag kunde det. Och det är också en jättebra förutsättning för att göra saker, att tro att man kan. Idag hade jag förmodligen aldrig vågat starta bokförlag och säga, eller, äsch, den där kan jag översätta, det går jättebra, ge den till mig bara. Det behöver man vara liksom lite, man behöver vara lite korkad för att förstå hur mycket man kan, eller snarare inte veta om hur lite man kan göra egentligen. Ja, vi hade tänkt prata lite om förlagsbranschen också. Men skynda på bara. Ja, ring it vi ska inte plocka in publiken lite, de får fråga lite grejer. Tycker du? Självklart, det är klart vi ska. Frågan är ju nu om jag har varit ett dugg studievägledande eller en så här förebild vad det gäller yrkesval, eller om jag har sagt någonting som är matnyttigt mer än läs. Läs! Och det visste ni ju redan själva. Ja, ja, en fråga där. Ingenting alls. Jag hoppade av gymnasiet när jag var 17 för att bli skådespelerska. Och sen dess har jag har läst lite så här latin och sånt, men ingen annan utbildning. Nej, ingenting sånt. Helt autodidakt. Och där vill jag också säga att här, där är jag inte en bra förebild alls. Jag tycker inte det själv heller. Det är inte de råd jag fick av min mamma, och det är inte de råd jag hade gett mig själv. Det råkade bara sluta bra. Men det var mer av en händelse än av en faktisk orsak. Så alla CSN-lån här i salen då? Ja, men sen är det faktiskt också så att tiden har förändrats lite grann, med risk för att avslöja min höga ålder. Det är ju faktiskt så att numera finns det ju liksom utbildningar inom områden som, ja men förut, det gick inte att utbilda sig liksom till
förlagsredaktör, det går väl inte fortfarande heller, men det fanns inga översättarutbildningar och det fanns inte, alltså, och journalistutbildningarna då hade otroligt dåligt rykte, och det fanns ju en lång period då man inte, tidningarna rekryterade inte folk från journalistutbildningarna överhuvudtaget, utan bara från landsortstidningarna. Så att det finns ju numera, och det här att författare också har blivit ett yrke, det tycker jag är väldigt trevligt. De senaste 20 åren med sina författarskolor har gjort just författaryrket till någonting som inte längre bara är gudomlig inspiration. Man sitter hemma på sin kammare och är född med en begåvning. Och det är klart att man inom alla konstnärliga yrken måste ha en viss begåvning. Men att man faktiskt också har accepterat att det här är någonting som kan finslipas. Och att folk inte behöver, förut var det så att som debutant gjorde du ju dina, liksom, dina första texter skrevs. Vi har ju inte längre litterära magasin där man publicerar noveller och sånt som var vanligt förut. Där man fick liksom pröva lite. Utan du skulle ut direkt med ditt första, kanske inte så där jättebra verk. Medan du numera faktiskt kan gå i skolan, få kritik, få lära dig kanske inte hur man blir författare, men hur man faktiskt kan läsa sin text, där ju en redaktör är oerhört viktigt. Där är förlagens absolut, alltså, största insats. Det är ju med redaktörerna, textarbetet. De stora förlagen jobbar ju otroligt mycket med det. Som man tycker borde förläggas och som man vill förlägga själv. Och så har man inte ett öre. Vad gör man? Ja, jag ska ju säga då, det här är ju, låter kanske lite omodernt, men jag tycker ju inte att man ska förlägga sig själv. Nej, men inte mig själv. Men det finns en... Ja, en dig närstående. ja, då kan du hälsa honom eller henne. Nej, men alltså, bra idé. Det är värt att ta kontakt med ett förlag. Förlagen är ju inte... Jag tycker att jag ofta möts av folk som säger så här, men gud, det är så omodernt och förlagen kan ingenting. Och jag har ett jättebra manus, men det är ingen som vågar ge ut det. Och så funkar det ju inte. Det finns ju ingenting förlagen hungrar mer efter än saker som är liksom spännande, kontroversiella, generationsromaner. Det finns bra läsare på förlagen. Ja, men så att jag ska bara lägga ner mina drömmar. Att få förlägga något själv? Det är klart att du inte ska göra det. Starta bokförlag ska du ju absolut göra. Men med bara en bok. Tänkte du börja där? Ja. Ja, jag undrar lite grann hur vi gick tillväga. Och det var ju så där, som sagt, första gången så gjorde vi det ju själva. Då gick vi in några stycken och liksom betalade själva och startade aktiebolag. Och sen har man ju, det finns ju väldigt mycket betalningar som man så att säga skjuter på framtiden. Det är ju också en stor fara. Det finns ju ganska stora så här, tryckkostnader och sånt där. Som, det var ju också det som hände med Koala. Vi gick ju faktiskt i konkurs. Och våra skulder betalades då. Norstedts Tivoli var ju ett förlag som var så att säga en imprint. Det var ju en etikett liksom, under ett större förlag som betalade för oss då. Men det är klart att jag tror ju också väldigt mycket på pappersboken. Det är klart att det finns jättestora möjligheter idag att publicera sig digitalt, vilket inte medför samma stora kostnader. Men å andra sidan så drunknar man lite grann i all den andra digitala publiceringen, och det tror jag framför allt gäller om man vill liksom ge sin bok en kvalitetsstämpel. Så tror jag faktiskt att det är jätteviktigt att den finns som ting, som tingest. Men det kommer ju, alltså, mycket hjärta och rätt mycket pengar. Så är det ju. Det är ju liksom tyvärr den krassa verkligheten. Vi hade jättemycket idéer just på sponsring. Jag var inne på, men gud, låt Löfbergs Lila köpa för- och eftersättsblad. Varsågod, så länge de inte får gå in och tala om innehållet och så. Och det stora problemet var ju inte egentligen från vårt håll, alltså bokbranschens håll, utan det var ju från Löfbergs Lilas håll, som inte alls förstod varför de skulle göra reklam i, gud, litteratur. Sysslar någon med det överhuvudtaget längre? Det är liksom...
Men jag tror att alla såna där liksom tankar och lösningar, och du kommer ju göra någonting nytt. Du kommer ju hitta på nya lösningar förmodligen. Bra eller dåliga, det kan man inte veta ännu. Du kan inte få facit på det nu. Mm. Och sen vill jag skulle jättegärna vilja svara på det, men jag har ju ändå, alltså, jag har ju ändå två bokförlag som har lagts ner. Om jag ska vara helt uppriktig, och jag ska jättegärna vilja sitta här och predika, men det gick ju liksom inte så bra ändå i slutändan. Men jag tror som sagt på hjärta och sen så lite kapital därifrån du kan få det. Ja, en kort fråga där bara. Okay. Ja, jag har tänkt ganska länge, men det här med att om bokläsandet, alltså i faktiska böcker, har minskat på grund av internet. Bokläsandet har inte minskat. Nej, bokförsäljningen har verkligen inte minskat utan tvärtom ökat. Det man ser som är problematiskt är att bokläsandet minskar längre ner i åldrarna än vad det gjorde tidigare. Ja, överallt och framförallt vad det gäller ungdomar och pojkar, vilket ju är liksom den största riskgruppen. Och med tanke på att man då lägger ner bibliotek överallt och liksom skär av tillgången till litteratur och tillgången till litteraturguider, så lär ju inte de siffrorna bli bättre. Ja, absolut. Jag menar, som sagt, det är entusiasm smittar och läsning smittar, och jag tror att om man liksom la om lite grann, framförallt i grundskolan, om man lät folk i högre utsträckning läsa det de ville läsa, jag ska alldeles strax avsluta den här meningen så ni får gå, så tror jag definitivt att man skulle kunna, det är absolut inte svårt att läsa. Man ska inte tvångsmata folk litteratur, och framförallt ska man inte tvinga folk att liksom initialt läsa sånt som tråkar ut dem, för det är ju redan döden för läslusten. Just det. Nu hinner vi inte mer tyvärr, för att nu måste vi verkligen sluta. Och vi tackar Jessica Ihde, det var jättekul att du kom, och varma på det, tycker jag. Ja. Yeah.